här mannen, Kwasmy från Polen. Måste öka 1,5 meter för att knipa silvret och mer för att ha guld. Kraftigt utkast, det är långt. Läggan går långt, över 80 meter, så ner på 81,5 vill jag påstå. Men är det godkänt? Är det godkänt? Vi ska titta på reprisen här. Snurra runt. 1, 2, 3. Och så är han inte över där med ena foten. Med tårna tycker jag nog att han trampar på ringkanten. Men han får faktiskt vit flagg för kastet. Både vid kastringen och naturligtvis...